Hallå där. Jag är ute och promenerar på Mjölby kyrkogård. Kanske den vackraste kyrkogård jag har varit på faktiskt. Här bakom mig, den äldre delen, ligger en etage ner så att säga. Och sen är det en nivå här och sen är det en högre nivå där borta. Så det är kyrkogård i tre etage. Mycket vackert. Där uppe på den övre delen ligger en kompis. Han blev han 28 eller blev han bara 26? Ja. Alldeles ung. Hans föräldrar fick begrava honom. Det var mycket, mycket känslosam begravning. Här borta ligger en annan kompis. Han blev 32. Hans föräldrar var inte så lika efter det. Sånt förändrar människor. Och så här borta ligger också en liten pojk. Två vänner som... En son. Han blev 2,5 år gammal. Åh, sånt känns. Uff. Döden, sa Astrid Lindgren till sin vän. Och sen hade de pratat färdigt om det. Men det går att säga rätt mycket om detta med döden. För den som går är det inte så svårt. Jag tror inte i alla fall. Men de som är kvar lider. Speciellt när man får begrava sina barn. Mycket obehagligt. Här borta ligger en annan vän, men han blev normal gammal. 82. Och sen här ligger mina föräldrar. 82 och 86. Det är ett helt liv där, det får vi säga. När vi röjde efter mamma. Så hittar vi kvitto och en dödsannons. Jag har en stora syster och en storebror och en lillebror. Efter stora syster, innan storebror, så kom en pojk. Som dog i magen. Precis innan födseln. Så min mamma födde fram ett helt barn. Och vi pratade aldrig om det där. Egentligen. Vi pratade aldrig om det. Men det måste vara fruktansvärt. Att begrava ett barn. För en förälder. Som mamma hade sparat. Kvittot på en liten kista och en dödsannons i hennes senaste 60 år då, så att säga. Jag jobbade på begravningsbyrå för många år sedan. Första gången jag hanterade ett lik. Det är klart det var ju, det kändes, det var ju annorlunda. För att jag menar, när du tar i en sån kropp som inte själen är kvar i, det känns, det, oj, oj, oj. Det märks, det är ingen hemma, det är ingen där. Det är helt tomt, det är bara en kropp. Inget liv. Så första gången var det lite sådär, men det gick bra.
när man åker hem till folk och hämtar människor, så kan det vara vackert. Jag vet en äldre dam som hade gjort ordning gubben. Han hade dött på natten, och så när vi kom och skulle hämta, så hade hon gjort ordning. Han låg i sängen uppklädd, skjorta, slips, kostymbyxor och kavajen hängde på sängstolpen. Och då stod vi där och tittade. Och då säger hon, innan vi skulle gå på fest, så brukar han klä upp sig färdigt och sen lägga sig och vila en stund. Det är precis likadant som det. Var fint. Sen så lyfter vi ner honom och till en glasveranda. Och gjorde svepningen där, bäddade i kistan. Och hon låste och behöll nyckeln. Då är det vackert. Då är det vackert. Men det var många gånger som det var mycket tragedi. Otrolig tragedi. Kommer hem till ett par som... Gubben död. Kvinnan sitter i köket. 9:e månaden. Höggravid. Och vardagsrummet är fullt med flyttkartonger. Precis. Den stora positiva förändringen ska ske i livet, i familjen. Och så dör gubben. Det är sån tragedi så att det går inte ens att prata om. En gång så... Jag skulle lämna en kista i kylrum, Linköping. Alla begravningsplatser har kylrum. En del har kylskåp så att kroppar ligger på höjd så här i skåp. Men i Linköping så har man ett stort kylrum. Och så har man en vagn som man har kistan på så att man för den. Och sen kom jag in i Linköpings kylrum och då var ju rader så här, vet du, med fullt med kistor. Precis överallt. Och så tänkte jag, det finns ju, det är fullt. Jag vart ska ställa kistan? Och så tyckte jag där borta, det kanske finns en lucka. Det ser ut som en lucka där borta. Det måste vara en lucka där. Så att jag åker bort med kistan. Och precis. Jag ska svänga in. Så ligger den. En meter lång vit kista. En meter lång liten vit kista. Precis en sån kista. Som min mamma hade sparat kvittot på. Det är vi som är kvar som kan lida. De som går om. Ja, vad vet jag, men jag tror starkt på att det inte är. Gör varken ont eller farligt att vara död, om man säger så. Tvärtom, det kanske är skönt. Men vi som är kvar, vi har alltid ett minne att bära. Och min mamma bar det i det tysta. All kärlek till min mamma. Och till min bror som jag aldrig träffade.